Maria Röv, hittills 6 poäng. Ari Koponen, Finland vit, hittills 3 poäng. John Jörgensen, Danmark gul, 5 poäng. Körde hon kul i sitt förra hit. Och i blått har vi då Tommy Knudsen, Danmark, som står på 6 poäng. Det blev en svensk seger genom Jan Andersson som vann, tog 3 poäng på gamla banerekordtiden 68,4. 68,4 time 68.4. 2 poäng till Tommy Knudsen och 1 poäng till John Jörgensen. Totalt har nummer